Jag är en konstnär som bor i diaspora. Någonting mellan Iran och Sverige. Att skapa konst i diaspora kan vara väldigt komplex. För att en del av min konst handlar om min förflutna, vad som har hänt i Iran. Och en del är här och nu som jag är. Och det liksom hjälper mig att hitta min egen plats, egen identitet, egen röst. När jag kom till Sverige, jag hade intresse att jobba med dans, rörelse, men på annat sätt, att använda andra typer av medium, att skapa konst. Så jag blev intresserad att jobba med film och foto. Min konst är mig. Jättemycket av mig själv och mina personliga upplevelser. Och handlar om mycket om kvinnors rättigheter, queer-perspektiv, sociala frågor. Jag använder jättemycket min kropp framför kamera. Min kropp är politisk också. Så oavsett vad jag gör, min konst är jättepolitisk. Jag skapar konst för att som en människa idag bemöter man så mycket av svårigheter. Och i Sverige som en flykting, som en kvinna, en queer person, den enda platsen som jag känner mig safe är när jag skapar konst. När jag skapar konst, jag känner mig fri. Jag känner mig avslappnad. För mig friheten handlar om att vara dig själv när du gör någonting. Min senaste projekt heter Not a Typical Persian Girl, som jag har jobbat med min partner i 2,5 år. Projektet symboliserar nya generationer, de nya generationer av tjejer och kvinnor som bor i Iran. Och hur de lever i vardagliga liv. Vad får de göra och inte göra? Så i det här projektet gör jag allt som möjligt som de får inte göra. För att beskriva hur en dag ser ut. Att bo i Iran som en tjej eller kvinna. Så i det här projektet har jag skapat en publikation. Och 15 videoverk och massa bilder. Att skapa konst i exil är svårt. Och jag har sett många konstnärer som byter yrke eller arbetar med någonting annat efter att flytta på grund av att det är inte så lätt att skapa konst i exil. Att skapa konst eller motivera mig är att först och främst min mamma. För att jag är här nu utan henne, utan min familj. Och jag alltid tänker liksom att du måste göra någonting. Du är här, du har lämnat din familj. Varje dag som jag är här, varje sekund är som jag är här, förlorar jag en sekund med min mamma. Och för mig det är superviktigt att vara kreativ och kämpa på för mina drömmar. För att det är därför jag är här. Man måste kämpa så hårt. Men jag tänker kanske min närvarande i konstvärlden kan motivera någon annan att börja skapa konst. Det är viktigt att man har hopp och fortsätter kämpa för sina drömmar. Jag hoppas en dag att jag kan ställa ut i Iran. Det är en dröm som jag har. Och min mamma får se min konst framför sig.